Detta avsnitt av Ljudskolan handlar om taluppfattbarhet. För några år sedan var jag ute i skogen och plockade svamp med min son. Och då upptäckte jag att han kunde höra vad jag sa på väldigt långa avstånd trots att jag medvetet pratade med låg röstnivå. Taluppfattbarheten i skogen är extremt bra. Så för att undersöka hur bra den är tog jag en högtalare, en ljudmätare och en mp3-spelare och gick ut i skogen jag kopplade min mp3-spelare till högtalaren och så kunde jag lyssna på detta. Det var en måndag på förvåren. I matsalen på Gamla Hotell Horn i Malmö dukades det allmänna smörgåsbordet till supén. Det är Hans Alfredsson som läser bok i av Fritjof Nilsson piraten. Sen kontrollerade jag att ljudnivån, en meter framför högtalaren, var 60 decibel. Det är normal samtalsnivå. Och sen satt jag mig ner och lyssnade. Och jag flyttade längre och längre bort från högtalaren. Till slut satt jag 20 meter från högtalaren men jag kunde ändå tydligt höra vad Hans Alfredsson sa. Orsaken till att taluppfattbarheten är så bra är att det finns inga hårda, plana ytor i skogen. Och det är en av anledningarna till att jag kunde höra vad Hans Alfredsson sa trots att högtalaren var 20 meter bort. Sammanfattningsvis kan man konstatera att taluppfattbarheten i skogen är väldigt bra, för i skogen finns inga hårda, plana ytor som reflekterar ljud.